Hejsan på alla sammans, Linus här och hjärtligt välkomna ombord ska det vara på nattåg 69. Jag är på väg ner mot Stockholm för att ska tillbringa helgen där nere. Och jag tänkte väl att ni skulle kunna få hänga med lite under nattågsresan ner här nu. Klockan är 8:30 på kvällen ungefär, vi lämnar Nordmaling bakom oss precis. Vi avviker från Umeå för ungefär knappt en timme sedan. Nästa stopp är sen Övik. Och sen så fortsätter vi ner mot Kramfors, Sundsvall och Stockholm. Dit vi kommer 05:15 imorgon bitti. Jag åker i sovvagn med delad kupé med två andra. Men de är där nu så jag kunde inte riktigt filma i kupén. Så det är därför jag har gått och satt mig i en sittvagn här nu. Men jag tänkte att ni ska få hänga med lite i tåget. Och jag tänkte ta lite filmer i tåget så gott det går. Och sen tänkte jag ta en kopp kaffe i bistron också innan det är dags att gå och lägga sig. Så hoppas ni hänger med, så åker vi ner mot Stockholm.
klockan närmar sig 10 och jag står i ett litet utrymme här längst bak i tåget. På sista dörren är i första klass sovvagnen, VL4. Inte min vagn utan den som är bakom min, jag går andra klass denna gången. Men jag var fullt tomt så jag tänkte att varför inte stå här och snacka lite. Väldigt trevlig stund i bistron. Det är ju en gammal R4, alltså de vagnarna som är röda på utsidan och som har restaurangvagn i hela vagnen och inte har en oanvändbar biosalong som vissa har, utan de har dels en del där man kan sitta precis där man handlar vid disken och sen har de en restaurangdel som är ganska mysig att sitta i på andra sidan av vagnen, eller andra änden av vagnen. Så att den är väldigt, väldigt trevlig tycker jag. Nu SJs bästa restaurangvagn skulle jag säga, eller mysigaste i alla fall. Så jag har spenderat lite tid där och tagit en fika och kollat ut på ingenting. Det är mörkt ute. Nu kommer ju den tiden på året tyvärr när man inte ser så jättemycket på kvällarna. Så man får ju vara glad när man kommer in mot någon liten by när man lyser upp när man kan se någonting i alla fall. Vi lämnade Kramfors för en liten stund sedan och nästa stopp är ju Härnösand och sen är det ju Sundsvall efter det. Men jag ska upp ganska tidigt imorgon, så det börjar bli dags att tänka på att börja gå och lägga sig. Så jag tänker att vi syns imorgon bitti helt enkelt när jag är framme i Stockholm. Ja, så hörni, god morgon på er. Klockan är ungefär 6.50 och vi är i Stockholm. Så jag är nyvaken som ni säkert ser och hör på mig. Men jag har inte den bästa rösten när man precis vaknat och inte fått frukost. Jag är själv i kupén nu. De andra som var här gick av tidigare. Men man får ju behålla kupén till klockan 7 så att det är om 10 minuter, men jag tänkte att jag ska ta bög av nu. Men som ni ser så är jag ju 3 sängar. Jag sover på den i mitten här. Sämsta sängen enligt mig. Man har inga avlastningshyllor eller någonting mer än den här lilla nätfickan. Som inte är mycket till att ha. Men ja, har väl ändå sovit rätt okej, så jag ska väl inte klaga allt för mycket. Hur som helst, nu tar vi och går av. Ska vi se om jag inte glömt någonting. Det tror jag nog inte. Mycket till plats här är om man har en bred väska också. Så. Så vi tar mig av utan att slå allt ihjäl mig också. Så hörni, då är vi i Stockholm. Och vi kom fram lite sent. Men det var bara några minuter. Vi blev lite sena i natt i Sundsvall av någon anledning. Jag vet faktiskt inte varför. Men vi kom iväg ungefär 30 minuter senare därifrån. Än vad vi egentligen skulle gjort från början. Men det var något strul av något slag. Jag tror delen ifrån Duved var lite sen och därför dröjde ju växlingen på tiden lite. Men sen gick delen mot Göteborg iväg först. Och så var det efter det som vi blev sena. Men hur som helst, vi kom i alla fall hit ganska så i tiden då. Men det här får ju bli avslutet från den här vloggen. Och kanske inte bli den längsta och mest detaljerade tågvideon. Men jag hoppas att ni tycker att det har varit roligt att hänga med ändå. Och gör ni det så får ni som vanligt tumma upp videon och slänga iväg en kommentar. Och sen får ni inte glömma att prenumerera samt trycka på klockan bredvid prenumerationsknappen. Så får ni ju notiser så fort jag laddar upp ett nytt videoklipp, vilket ni inte får missa. Ha det bra med er allihopa, så hörs vi i nästa video. Hej!